Hej och välkomna till en ny video. Idag ska vi faktiskt göra lite grejer och se på YouTube. Jag vet att jag har sagt det, för vi gjorde en video innan. Här till min assistent har jag Tage! Hello! Tage pratar ju inte så in. Här, Tage har länge velat vara med, så nu får han det. Och idag ska vi göra party! Nej, Tage, tyst. Ja, men det betyder att vi ska göra de här. Okej, här har vi några olika. Jag ska bara lägga upp dem lite snusigt. Eller snusigt. Snitsigt. Alltså lite fint. Och vi har gjort okej, nu får ni gissa. Skriv en kommentar vilken ni tror är vems. Är de mina? Eller är de mina? Är det Tages eller är det Tages? Skriv gärna en kommentar. Nu börjar vi. Vänta, vi ska bara fylla denna med vatten. Så man lägger ner dem i alltså själva handfatet. Och ni kan ta vilka pennor som helst, det går bra. Men bara rita lite tjockt. Och då lägger man ner dem och då färger. Och då sprutar färgen ut. Så ni vet, okej. Okej, nu kommer det börja. Så. Aj! Oj, förlåt. Nu ska vi börja med denna rosor. Och raket. Erik. Och raket. Erik. Nu åker de ner. Ja, Tage kör nu. Oj. Så blev min. Innehåller inte jättebra. Okej, min var sämst. Min var sämst på detta på riktigt. Okej. Tage får jobba lite sen. Kolla vad Tages färgade. Okej. Och blomma och raket. Det var blomma och raket. Som ni ser gjorde de väldigt mycket för. Och eller nu ser ni ju inte det. Men de gjorde väldigt mycket för färg. Okej, snart. Och nu Tage, ropar du på mig när det har kommit nytt vatten och du har hällt på. Okej, om ni inte redan har gjort det, så smasha subscribe, så smasha ringklockan och det. Och så kommer ni få ett litet pling pling när vi släpper en ny video, och det kanske är idag. Kan vi nå minst 10 likes på den här videon? Vad tycker du, Tage? 10 likes? Eller mer? Jag tror 100 likes. Vem vet, det är ni som avgör. Alltså just du som sitter och kollar på denna video. Exakt du. Så Tage, är du på film? Nej. Okej, stäng av nu. Nu är det röd, gul och röd prick. Okej, nu måste du. Och det är 4 prickar. Mot? Nej, med 5 prickar. Nu ska vi bara... Nu börjar min nu, och om ni tycker att de är för lite färg, så kan man typ bara pressa lite på dem så att de har verkligen droppar färg. Och sen om ni inte tycker att det räcker, så kan man liksom så. Ni har fått ett hål. Och ni får hål, då kan ni laga den. Hur då? Okej, Tage var bara lite konstig där. Vem vet varför? Det var jag ironisk. Okej, men... Okej, nu... Åh, kolla nu, kan du få färg? Nu får du färg. Tage, nu kör vi... Okej, detta vattnet kommer vi snabbt. Men om ni inte redan, om ni inte har Instagram, så gör ni. Men om ni har Instagram, så kolla in min Instagram-kanal. Erik King är det. Och jag. Men Tage, jag har inte ens en Instagram-kanal. Det enda du gör om dagen är ju att kolla namnen då. Och idag ska Tage faktiskt på Dunkers. Yes, en musikskola. Nere där vid Dunkers. Och
Tage, vill du säga vad du har gjort idag med? Idag har Tage varit på Capio för han skulle ta något blodprov. Ja, och så det, där ser det här är mitt blodprov. Ja, där. Alltså, där, om ni tycker det är läskigt så skicka in svaret. Ja eller nej. Vi får se om ni är tuffa. Eller så kan ni här. Så skicka meddelande när vi gjorde det. Okej, nu 1, 2, 3. Nu. Här har vi Tages. Nu sjunker min lunch. Nu droppar min. Min droppar. Mitt i sönder. Kolla Tage! Så hur den är. Sen kanske vi gör några fina pappren i nästa video. Och det kanske kommer om jag vet. Jag har inte många videor. Tack för denna videon. Oj, just det, vi har kvar den. Detta har vi kvar. Stäng den. Nej, stäng. Okej, nu ska denna droppa. Det är nog favorit. Erik, men det gör ju du. Mig. Så. Tack för denna videon. Ses någon annan gång.